Hej tid, så var det atter her ved en parste av Gjerstamål. Verster det Daniel Adol Jakobsen, og samme vimmer Paul Fære. Så jeg får spørre Paul, hva ligger til hjertet i det, Paul? Ja, det kommer derfor framför mig, alltså nu förra parten. Om det som god kallar för dörskap. Och i förra Korintbrev kapitel 8. Ja. Och jag vet att det år blev vi med alla framför mig, just i samband med undervis efter lögn. Som man helter att man inte klarar det. Jag tror att det ständer ju som brottna kvar är en voicer i hans nöjme alltså. Och kvärt är en voicer. Och så säger han näka som jag ska läsa. Till det förra Korintbrev kapitel 8 vers 60. Han säger i 25 att du dörskap och gods voicer i människorna. Och vajklage gods stärskare än människan. Och så ser man ber han hatta vi. Till hitcha kalltekara bröver. Till det som människor voicer efter hållt någon. Inte människor mäktiger. Inte människor habarner. Nej, det som är höj med någon dörskap. Utvalda godsar för att göra hinna voicer till skammar. Det som är höj med någon vakt. Utvalda godsar för att göra stärska till skammar. Det som höj med någon är lojt i att töja. Det är ett vanvärda. Det som inte vär. Utvalda godsar för att göra till önkers till som vär näka. Så inte håll ska rösa sig för gott. Att det är ett brott som att väntar atter och emot liv. Och kvita gör det att han var inte ordentligt, men det är nog vi menar hoxan om själva göra. Att jag aldrig räknar med till jag vara näka. Som Paulus säger här i 3 kapitel och vers kapitel 3 till han säger till att kvarstjet han som vattnar, han som plantar, eller att han som vattnar till näk. Men god som gör växt. Ja. Och det är en slags kombination i mitten hässe bäge, dörskapor, och inte vera. Han först han och plantar, eller att han vattnar till näk. Och teker Paulus själv in ösnet till han plantar, säger han. Apollos vattnar, ja. Men god gav växt. Och räknar vi till vi större månader av Apollos och Paulus och ögnat. Så Paulus han får så rävliga längt emot samkommogost och förfyllt gärna och han var vid till att Stefanus blev stöjnavor och så framvis. Så han är ju väldigt öjlig harrentor emot om tryckvand. Och Apollos, det är inte det som jag ser mest. Apollos, alltså Arren han kom till tryck av Jesus. Nej. Ja, det är alltid. Det var något sånt om i goss. Nej, det var inte något om. Men nu var det som tonäkran till över just några tankar eller Herren talar till den jöknet er. Jo, det är mer så. Det är nog så korsande jag är halt vi i så versen där. Ja. Och as vi också här ta I vet se att det som var heimen och dörskapar, utvald godsar. Så halt I ofta vid huxa om den vysendaliga heimen. Ja. Men jag halt själv att det är lyganägg den religiösa heimeren. Okay. Alltså det skriftlärde. Ja. Och farser det här som vi läser om i evangelien. Ja. Du tar stå I allt emot Jesus, ja. Nettopp. Och vi såg att det samma faktiskt i apostlasövne och att det är som mycket akkurat som personer så han samma heimere kan man säga som ständer Paulus och aposteln emot och ett sikt att det kanske lyggande han heimeren han menar vi som tas vid annars är det ofta också att det är ta vysendal I heimeren. Ja. Själva det en och för heimer så säger det på Hamadan som inte räknar vi gott. Ja. Kommer under det hotager alltså som det som var heimen och dörskap. Ja.
Och det här har vi ju faktiskt bäj, men det är bara I halt bara som oftast så haltar vi att det är hevet av visendliga hemna göra. Och kanske glömma det att det är kallt för den religiösa hemmen alltså. Ja. Som faktiskt hever nok i att halta lovna och bojna. Om inte akkurat det touch boyn och akkurat det jødiske lovna, men ger sig själv och några regler och båt att leva upp till och eisen lägga det ivra andra. Ja, nettopp, ja. Det husker jag faktiskt. Ja. Så det kräver faktiskt en viss styrke. Ja. För att kunna leva ut och leva upp till det. Ja. Det som man själv har gjort här och det som man inte annars skulle leva upp till eisen. Ja. Och det som inte så öjla lagt in att läsa eisen. Ja. Men god, han vill några kapping hava. Nej. Så inte håll skall rosa sig för god. Ja, nettopp. Det var det sista som jag läste. Ja. Att inte hålla sig rosa sig. Men hvis du också om det naturliga människa så det till naturliga människan och omöjligt att takna skot. Ja. Tror jag att det var ju till en människa. Det är inte növna. Den naturliga människa och synta lika med. Och akkurat gamla hållt, akkurat gamla natura. Det är ju det och i Kristus står ju bort från och han vet inte det. Jo. Allt det är. Allt som häver vi till att göra vera näka. Ja. Och som god inte känns vi, ja. Och så tar jag alltid att det här är så ömentlig avvärst att dvälja vi en löt. Det han säger här i vers 3 och 31 i samma kapitel. Nu ska säga inte halt ska rösa sig för gode. Men av honom det tid och i Kristi Jesus som våren akkon visdomar från gode. Alltså här kommer något annat in. Ja. Som fullkomliga heimeren och sig självon. Ja. Hvis det är visdomar som Jobb säger att det sarran är visdomar. Och skottet ytla. Det är vid. Ja. Vad för slag visdom är det? Akkurat. Ja. Och då säger han här att av honom det tid i Kristi Jesus som våren akkon visdom från god. Och inte bara visdom men rättvise, heilagjering och enterlösning. För jag som skriver han är rösa i Herren. Och han ser kommer ett annat rös in. Nettopp. Som grund av att det som vi är och i honom och i Kristus, ja. Och det känner jag under tid. Alltså att han har att du inte slutar själv så måste jag ha något annat som ger till någon löjve vidare. Och det är bara också om det att kvart vi giver mig någon löjve vidare till det. Så är det Jesus Kristus. Och han säger här i första kapitlet han krossfäster Jesus Kristus och han krossfäster. Och inte annat. Akkurat, ja. Åttan det. Ja. Men så sa han, oj, tog han krossfäster. Så vet vi till han döjer för synterna, för åkon, för synt hansen, så. Och han har röstat upp att åkon till rättvisering. Ja, så här kommer rättvise in. Vi upprörst hans här, som vi fick hos stegen fyra. Som Sankre säger, av fotla synta båt, han gör det, och livet freds och värst i och vröje gods till, alltså det värst stittle hevor, och det akkon värdiger, och glädjebøye gåva. Och till det glädjebøye som alla tøyene för att jag kan minnas, hever holdtidget med och i samband med kvart de glädjebøyene har varit inne mot lov. Och här husker jag så om att det känner och synter till kvart och i skriva ständer gode taknas. Ja. Han taknas inte det gamla människa. Nej, det är inte. Till att han Jesus Kristus stodja fyra det gamla människa.
Det är akkurat det. Och och ötlas det här just nu att det här ligger. Ja. Det är det att det gamla människa vill alltid röjna att släppa föra sig självt fram. Det godtäcker inte till att det inte är det. Och inte kan. Det vill alltid släppa. Och det är här så inte halska rosa sig för gode. Men jag också om att han säger, men av honom är det till Kristi Jesus som är våren och en visdomar från gode. Och här kunde jag nästan sätta ett kolon. Att det som visdomaren, han innehälter rättvise, heilagjering och endelösning. Allt det här är Guds visdomar och i Kristi Jesus. Och det är så helt enkelt så välsigna. Och du här kommer kvillan in. Du släpper fra att alla tyna skulle tinja det självan vi att har vi nu just rätt eller har vi inte just rätt. Så han det skulle det blir säga vi slår för en ordentligt till läst här. Men det är inte sunt för och allt och liv. Från en där är röjande att huxa om allt nu rätt, allt perfekt för mig. Tog att ta slita vid och faktiskt fra sig kvillarna som oesen Guds visdom. Här så vi har allt. Över atter och det naturliga som omgat till kvill. Tack kvill omgat ja. Nej, tack kvill omgat och mest nog nu tog jag in att här. Så har jag två samtal om morgon och den ena samtalen var om kvillterna och i Kristus, Och hese personen, han kvillte fullkomlig i Kristus. Och omkring så sagt vi han att tog mist tjunafälla av honom. Och det var inte gott. Tog det att du så gåa. Och hon har inte akkurat upplevt det så lös, den här kvinnan, som hon säger. Så hon säger vi den personen som hon kände väl, att Herren är väldigt god, att han har, att jag har kvult och tog att som vi ångat har gjort för, att det är hans rabatt. Og tog at han gjør det hette, tog at det var mannen og det galt, släppa på sjøtøy som tog sjuk og i han i finnkje. Og det var mer til galt at han hatt, at det kvulte så vel at han som Sankre sier, og han sier ikke det, men han sier at han frigjør Jesus gav. Kvilla som utkjent vær. Det är lagen var det nu tror jag mer trick för det här alltså att ta mer uttryck och mer av kvult och mer av allt jag har och mer av en tanken till över för. Hem personen hej till att fick en goda samtal om det som förstår i frien. Och till öarna som vill tacka för säger nettopp för kan borstärka frien som man gav. För då man vet och då som han tog gav. God själva rättfärdighet så rättfärdighet och frigjord. Till öarna parallellt. Att han har att hvis du ivast om toast som han har kallat och nämnde. Och Jan ja. Och så ivast om nu har vi kan hur ska det att säga just nu vet la. Ja, alltså om nu alltså det är man alla tyner upp till om vi har just det gott nog alltså. Gott nog. Om det rätt att bli just och Ja, jag vet men vänster att det är några människor som lever så att jag tar först kväll liksom per jagna dagen och röna finna det som kanske inte var gott nog och för lyckas som sugen är slöjotta till för herran och och det är inte ett sunt andligt liv. Nej. Det är inte. Tui att tack fyller man inte tui att värsta Golgata var fullkörsta. Nej, nästan. Och i stedet för att det här som sälert han mäver
som Herren ikke tilråkner synda. Ja. Det sier David. Ja, altså, det er jo ikke det at feilen ikke er gjort, eller at det er gjort, men det er at Herren ikke tilråkner der, og det gjør han vekkene Jesus er fullgjørende versk. Ja. Jeg hadde neste kapittel som inne på at det her, at vi setter meg for ikke å vite med tikkere åttan Jesus Kristus, og han krossfester han. Ja, nettopp. Sier han, neste kapittel, ja. Jo, at det er egentlig aktuelt, og i midten tryggvande folk i det. Ja. Og særlig tryggvande folk som er rønt i løyven og imskan alt. Ja. Og som må fauta seg. Ja. Altså, og det er bare en som kan fauta mer. Og det er han som bor i mer, som er mot løy, va? Jeg kom tanker om nå, vi da snakker om at jeg tenker om etter til meg nå. Ja. Til nok snakk år siden nå, tog seg vi en kone som var hever ikke, så ble gift opp etter det. Ja. Og hun har mist den fyrre mannen, og det var ung, og i 20-ån. Ja. Hun har mist han av ekvelig dramatisk han hatt, da. Og nå var han så ble gift opp etter, og hadde gått i tjonabanden. Men han husker om til andalige støvene, eller til tilstand som hun kom i 18 dager som miste mannen. Ja. At hun kjente Herren så nær, at hun sier, da hun forteller meg det her, at hun ville yngst oppleve til tøyene atter. Ikke til å miste mannen, men til å kjenne Herren så nær. Ja. Det var noe her som kom inn i myndene. Og hvis det her ikke blir en vereløyde, da trångt denne komme, så enda mal er jo vi, som Peter sier, at trångt kom inn i løyvåkene. Og det var nok så hovedet at prate om det her, som Peter sier, og til det første brevene. Han sier til at og til 4. kapittel, 4 Peters brev. Løtter og løtsinter. Og han tar seg om dette her, og i vers 3, at det er mye at i togene, og i færen det har gjort vilje høytningene. Og så løser han hva det er liv og øye. Og så brøytingen kommet, og så var 4, og i kapittel 4, «Tei undrast høy og spotta, ta det ikke renna vi ut i samme skamløse tøy». Tei undrast. Altså, jeg husker bare om brøytingsene, fra tøy som vær til det som er. Akkurat, ja. Hvordan det skapte undran med mittlen grannarna, eller hvert han var gjøre. Ja. Og så sier han sin til 17. Men endte alsen her, sier han vers 6, være til arversen og edru til bøner. Og heve fram om alt brennande kærløyga kvart til anna, til kærløygen fjaller fjalt sinta. Og være gesta blod i 8, først vi anna 8 av mannskast. Og ettersom øyne kvar finnes jo naika og tjenesåles kvar øren vi henne, som gaur hushaldarar iver markfalt og naikos. Og til nekka som du legger merke til, hvis du likar mennesker, så dette, hvordan nøyet det at man kommer til hver annan, som tryggvande, så nøyet det akkurat som det stendt å skrive her, at heva brennande kærløyga kvart til anna, tog kærløygen fjalt sinta. Ofte har vi vært av mennesker tryggvande i øyne, altså brennande kærløyga, hva er det her? Du skal heva han til alt. Altså kan man det her? Og hvis du nå lever bare et liv som er naturligt, så skiller du ikke til. Nei. Ta naturlige mennesker gjør mån av kærløyga, og ikke kærløyga. Er det sånn? Jo. Og brennande kærløyga til alt, ja, men det er jo i andan, det er jo i Kristus. Akkurat. Er det sånn? Jo. Og vi tar så størst forra av kærløyga også av, du kærløyga gods uttalt til å gjøre noe, vi har i andan som giver noe ned, altså.
Och vi älskar inte vi tog i kärleka som vi hatt och tog han var ju fotler av mannamåne och allt det här och vi skilte mittlen kvar var gav i okkon och så kunde vi inte vara gav till som inte var gav i okkon. Allt det här. Men det är inte släkt vi hatta människa. Men ta Kristus kommer in i mynterna så sars du till att nu är det allt blivit något. Det är inte när han pjössar på innan tog så hällde du ut innan tog och klarar att han nu kan lånta. Nej, du leter till löjve som är kommit in och till och stärgen för det som är färre. Råa. Ja. Och ta ett vetta som är drar fram för det som personen som plötsligt förstår av det gamla. Att öjspärra av. Alltså, lät detta bränna. Lät detta bränna till upp. Ja. Så? Och detta året läta. Till ögonen har jag brukt öjsne i samband med åkara lov. Som tryckvand. Ja. Det är lukas här och i åkara parst kommer in. Ja. Det är det att ja, alltså vi lever i och av Guds nåde. Ja. Men som han säger här i 17 Korint kapitel 6. Ja. Han är ju så helt fantastiskt om nådena och framan undan. Och här säger han ändrar 5:e kapitelvis ner att han säger han som kände inte synd gör det han till synd för ockorna. Ja. Och så säger han här om att inte låta sig nådena vara till ånges. Ja. Ja. Nej, nu finns det inte att ja, gott, jag kom fram att säga men det lyckas som att det här responsen till okkon på han säger nej, han säger gaske och han säger kärleka. Det som han som man kan säga som en god bønte som har satt ägaren chassara. Ja. Och han gör det inte bara för att hålla sig själv i form. Han gör det för att så att det växer upp. Och det som så ligger ute. Han till allt detta värsta som han har gjort. Det gör han för att så att det åter i oss. Alltså att han ser sig självan och sitt egna verk åter i oss. Tog att det här livet vi tror efter. Det här livet vi inte att leva. Och tog man vill läta oss. Han säger ändå här i Halte Kolosserbrand att läta till ui Herren Jesus Kristus. Ja, nettopp, ja. Och det var nettopp det som kom fram och i ögonen för någon nu till rapporten. Det är här att det är såna personer som spurte och ämkade sig om att nu var det inte gott. Och att han bara hukte ju på sig att han var. Och skilte inte att han stod inte vid sig här. Nej, nettopp. Men den 17 personen, eller en annan person, han var örvelse att han hatt. Och jag hade det så öra gott för en själv att föra slukar samtaler. Vi personliga alltså. Akkurat. Så han säger här och i förra höstra 4. Han säger och jag kanske är det så ofta flämnar man själv och är så lös att han som skriver stenter det är det. Alltså hvis är så lös som han nu skriver och inte som jag vill ja så teker han med och använder med till inte att vara så. Men taj så skriver om att hur avvarsen är taj och i god arbete vi må lika med. Så trycker vi tog. Akkurat, ja. Så det är inte to. Ja, så är det också ja. Alltså att det känner bara pastor, ja. Och i sakne att det ölen oj må någon session att känna när det är det anta. Akkurat, ja. Att känna när det är Herren. Det skulle vara så ejsont av vita, men det är att han som är akkurat fortsänt, han så snältor, han kan låta som om. Att nu heldur du att vara
Nu var det forsikker, og du minnes ikke hva du gjør det ta, og minnes ikke dine tankar. Og i samband med at Herren brukar til, så fyller han mot sinne i tanken, som er at forstyrre til som Herren gjør nå. Ja? Og jeg var som bare atter. Ja. Du er han ikke mer. Hva blandet du det på i? Han er jo høves akkæren. Så han regner akkæren og alt det som han kan. Da. Ja, men det er akkurat for meg som at de som ikke har rønt det, jeg var så natter. Det er alltid ikke at de kunne gjøre det, at det er så satt som han sier. Det er akkurat det. Skjønner du? Og det er det som ofte du finner seg tryggvande. Ja, men det var satt han sier. Men hva tar seg han om seg? Han tar seg om det som Jesus døg i 4 Golgata. Tog synda lika. Tog na gamla natur. Og han døg han av fratar. Og hetta vi at dødja en natur og fratar som enn på øymat av livet ut der. Det skal trygg til. Du kan ikke bare vise datter og si at det skiljer ikke. Nei, det skiljer ikke. Men tryggven sier det. Ja. Sånn? Hon tenker mot. Og det som tryggven omfatter, vi brukar trygg til alt, men God brukar ikke trygg til alt. Det brukar han slett ikke. Han brukar ikke året trygg, som vi ofta brukar trygg. Nei. Sånn? Han brukar trunna til noe helt annet enn vi halta. Vi brukar han ofta om det som vi evast om. Jeg er ikke trygg til det. Det er ikke at du ikke er trygg til det. Det er motsatt. Vantrygg. Skriften brukar vantrygg. Og vantrygg er ikke trygg. Og jeg som fører noen her, som er nå inne i så jeg husker om det og i morgen til jeg fører til fysioterapeuten. Klokken var ferdig av 8, og jeg kørte kanskje 25 minutter. Jeg husker om dette her. Hvordan er det nå? Hvordan er det? Ja, er det einfalter. Einfalter er det til å være viser. Ja. Så at Paulus sier det vi til i Korint, og i 17 brev, kapittel 11, vers 2-3, at det er rett og fyrir at han så armeren der i Evo, så skulle hoksene tekka spittlast til hoksene her, så det ventas borster fra hinnom einfalt at troskap med Kristus. Så nå er det ikke, det einfalt er ikke å være borter, men det er for heimen en dorskaper at det er einfalt i trunnet av Jesus. Det er bare så løs. Og så fortsetter denne samtalen, som Rombrev 2 sier, at hoksene er ikke åkken, søgna middelen, hoksene er oi mer, søgna middelen til akæra kvarjæra og verja kvarjæra. Hoksene. Ja. Ja. Og du kan godt sitte og køyre en 25 minutter, eller en tøyme, eller hva det nå er. Og der køyre alle tøyene i søgnen, argumenten, og verja og akæra. Er sånn? Og dette ble en samtale, og i måneden hoksene, som ja, hva er du så gjørst? Hvis du nå anser vittig at du var en dag, så er det sagt at du var for Kristaskål. Så flent jeg ned, at det var en dag for Kristaskål. Kan det litt av nekka? Nekka til å være en dag for Kristaskål? Jo. Tog, hoksa der til, sier han, at det lykka i gode vi dorskapet prætkanar er frelsa til som tryggva. Er ikke det jeg tryggva, som du sier dorskapet? Og dette var hoksene inne i mer. Her var ikke en personer, altså. Dette var hoksene som bygde noe opp her. Og hvor jeg fører det frem? For det var trovar styrkjand. Du visste akkurat noen atter vid de samme årene som han brukte om de som tror jeg Jesus. Ja, og det gjør skrift. Og det er det som du ser
och förra Korinthbrev kapitel 8. Och så här var vi en talsman till hjälpare. Ja, så han som sannfører om rattvise, hvor sier Jesus, tog färd färre, na? Nu är det inte långt att fortälja att det kommer. Ja, Karl tog nu i hässon, jag har tagit morsen in i vänten. Ja, jo, men att det här är så akkärnar, ja. Alltså, som du säger, Johanna, ja. där bara sannar och rattar, ja. men ja. där här var detta män i att ja, men det var det som Jesus kom för att göra. Ja. Jag kom tankar om eisene för nekvonar siden, en arbetsplats som jag har. Och här för en kona, äldre kona, alltså nekv äldre än Egos och kanske inte äldre ta, som inte längst detta. Ja. Hon för att ta sig om en person som var mer rättliga kär, han har inte herran nu. Va? Ja. Och en antal personer. Och hon för att ta sig om hur svarsta hopplösa han är. Ja. Och han har varit vid öron, alltså hon tar sig som han var vid öron konfalt, ja. Ja. Jag fick en fullkomlig chock. Jag får så sprida sig in till att det och ju hatta var Löjvitsson åren han kom till Kristus. Åren han kom till tryck, va? Ja. Så skilt i alla sammanhängen. Ja. Men hända kvinnan som faktiskt tog rollerna till akkärande på sig. Ja. Hon hugde inte ett krossen om. Och tog kunde till i henne av fätan inte fyrtjövas då. Nej. Men till akkurat här och nekva tryggvand är det vid sig själva. Ja, akkurat. De akkurat sig själva fyra till löjve som vi är en krossen, en to komst till tryggva Jesus Kristus. Men så vi tar som en kan ta som det ut fra skriften, ja. Guds här inte till långt, ja. Nej. Han till färre. Ja. Så to en av dem som har det ser och det som blir vi akkurat till fyra näka som färre. Ja. Så just. Ja. Halt och Petrus tog att det inte satt långt. Blev vi att hålla fast utan gamla akärn och det gamla löve som färre under blåa. Ja, men så faktiskt det allvarliga ut till att vi gör god till liknare. Så han säger att synden fyrigiven. Och vi så allikevel inte vilja ta emot det. Så tackar vi tro vi till god till borste. Och det nekv allvarligare än det som tog näkrande har gjort. Eller jag har gjort det. Så för den äkta skuld och för Guds skuld. Låta gamla vara färre. Till Gud har sagt det färre. Ja, men att det är en very large att det kommer in i Löjvits att tryggvande. Men jag minns första för och jag var härvelig till att minnas allt det skojva som jag gjort. Och låt oss det av röjt. Det var gott att ha sånt att minnas till att du är inte så god som du hade det vara. No. Okej. Ja, men det är ju färre. Akkurat det du säger. Ja. Det gamla färre. Är färre, så? Ja. Och du är så inte så god som du hade det vara. Nej, jag kan inte hålla mig vara det. Jag helt med vara hit. Och jag kan inte bruka samma åraliga att tåsa om det antalliga vi som om det gamla. Jag kan inte säga att jag vet att det är gåvor eller att det dreier sig allt om det. Nej, en annan person och ett annat liv blev fast in i mig. Da Jesus kom och mot hjärtat, eller kvart vi brukar att uttrycka det vi. Ja? Da kom ett nytt liv in. Och da øytra vera fötter av nødtjon. Og Nicodemus sier jo Jesus, altså, kan han omat for inne og lov med oversøgner og vera fötter? Altså, han var logiskor. Og selv han ikke. Det er jo mannesløst. Og han som var lærer i Israel, sier han ved han, forstod ikke etter han. Ja. Han visste ikke. Han kunne ikke vite at vi tog tankesettet han arbeidet i. Det var det gamla. Han kjente ikke Jesus.
Och så sars du. Trutja för han nämnter 3 kapitel och så han nämnter att känta och så kommer han att ta och känta ja. Och så finner han att ta detta kan ges ner av kroppen. Han den här man. Och till sart för första stian vi nämnter. Så ser sankren till att han kännas kvar det. Låta märka allt i gere. Att i hoan hon är bättre innan själva. Ja. Ta mest förra affär han är Jesus. Och så tar och tjänaren kommer att till farsiarna han var med till farsiarna utav skriftlärda. Högtlärda. Och han säger ja men hur kom Sven? Ja men lavakra dömer onkan utan det för han håller och finns ju jag vita vad han gör. Nå, det var ju en av hans sa. Det var ju för att farsiera någon av skriftlärda att tro han. Och så att högt. Det var ju smart sagt. Men det som är avren han visste vad han säger och han visste vad han gör det och nu är Jesus krossfäster och nu är Jesus steger. Och så är det Josef kommer och ber om lika mycket Jesus. Han fär till Pilatsa. Och han fär lika med. Och han ska prata kata nyår. Øysen Nicodemus kom. Han som først for deg vil tjåne något. Ja. Øysen han. Og at det så domligt hele, altså. At det sier bare, ja, så løs være han. Så løs være han. Ja. Og alt det lät han bara färra. Hva mennesker satt. Og tog jo også om at det her, som Øysen Peter sier, her fra vers 20 i kapitel 4. Og dette ble så klart for meg i morgen under det en samtale. Ettersom øyne og kvør har finnet nøye gav. Jeg finner ikke. Nå. Altså, jeg har finnet nøye som skal tjene vi. Og til en nøye gav. Han er ikke her. God gammel. Tjene så løyes for øren vi henne. Som gaver husaltarer iver markfalden og nøye gods. Hva helt du? Ja. Ja. Hatt det den nødja. Hatt det den nødja, ja. Ja. Nøye gav, du kan ikke råkne via. At jeg har noen nøye gav, og du vet hvordan måttløy er. Jeg vet hva god ser ut her, hvis du tror det er Jesus. Han ser bare Jesus. Han ser onkan annan person enn han. Det akkurat, ja. Ja. Og så sier han, at talar onkor så talar han som årgods. Hever onkor tjänast då så tjänar han eftersom god tjäver honom kraft till det. Så god kan vara arter i ötlom vid Jesus i Kristus som öjer dörd och mat och i allt och alla det av Amen. Så sa det. Amen. Hatt det det. Och som vi satt och pratade om så kom vi och ända vi just ner. Det var en näka. Vet jag en person som det var inte fäta, undreist iver, att det var så läs. Och så säger Peter, bort att han har det som vi tar lise här. Verstal, tid älskar. Ja. Vad säger han det? Du älskar. Ja. Undrast inte iver älten och iver tikkon kommet att röjna tikkon som det var några ondallet i hente tikkon. Nei, den som er lov til tid her og i løyen kom Kristus her. Den som er skulle til glede tikkon, så til øysene kunne gledes og feknast, og i åpenbering dårtar hans her. Altså her knyter han noen ting sammen. Han kan ta løyen av Kristus her. Lov til i løyen kom Kristus her. Heter det kan til just en tanke om at det er litt. Ha? Alltså jag har inte funnit det att det går inte så gott. Nej, men vad ska jag komma till med han vill ta sånt här? Nej, fortell. Alltså bäge ja och nej alltså. Men
mer lov til å ha løying om Kristus her. Dess mer skulle til glede til. Hvert løy Kristus fire? Han løy fire til. Og hvis du nå har lykkende hva løying for i øren som han har om til, ja, det var lov til å gi som løying noen, ja. Det smører skal du glede. Det heier nek, jeg fikk ikke vite hva det var, men det heier nek av vi nekra løyinger å gjøre, som kom fra en her skjøy, som mynte om dette, hvert løy Kristus fire. Han løy for meg, han løy for det. Og det var så ringt, jeg løy for det som nu er aktuelt. Ja. Jeg mener kan stekke vi til vers, ja. Han sier, det smøyre lot, det smøyre skulle til gledet tikkun, så til øysene kunne gledes og fekknes i åpenbering dårlig han sa. Og så sier han, at ditt ha for navn Kristus er det til sjæl, ante dårlig når det gått kvøylivet tikkun. Og så sier han, bare at han har, at ønsken av tikkun var loja som mandrapar kjøver ildkjøra med over, etla som han legger seg ut og vis efter andre. Men lojer han som kristen, skal han ikke skammast, men prysa gode for dette navn. Det virker jeg for meg til akkurat som at det løsner i ordentlig. Til året i seg selv ikke underlagt akkurat utlegging. Nei. Men vi underlagt til et annet menneske vi har lest det, eller vi har hørt det lise her på skjortet. Så det er være en som har herren til. For det mer er alltid det mest lukkelige livet som finnes, men samtidig er det mest spennende livet som finnes. Ja. Du er byen om at være vi alt sånne som vi tar lise, som vi tar lise her, som Løvs og Jan, ja, at han sier at vi skulle elske hver annan, vi skulle takke hver øren, vi skulle hava fram om alt brennande kærløk av hvert annan, til kærløkken fjallet fjallsint. Og vi skulle være gestablik hvert vi annan, åttana mannskast. Altså, det sier meg bare til at det som det dreier seg om at han nødja menneska, som heter Jesus Kristus, eller tatsmauren, eller godnøyre i anten, slipper at livet vel og i munn og likam. Ja. Og ikke tog at den personen forstår så ångat i atter av fortjendan. Han kan ikke forstå det. Fortjent kan ikke akkurat nødja menneska. Han kan ikke akkurat det, men han brukar okkara gamla lov til å få okkon at. Det vil så si at jo sterkere til nødja menneska slipper å være i okkara lov, ja, men altså, så farver akkurat der. Men jeg husker lykke til nå nevnte vi Johan om det her, at det gamle færre, og til livet som man levde i åren. Men så det kanskje anker som spyr, men ikke et feil i år, eller det, og jeg ble vi ikke den samme feilen. Og hvordan så våre vi tog, og her jo Hebreerbrevet, og vi 12. kapitlet, og alt Hebreerbrevet som det hever fra byrjan og lykke opp til 20. kapittel, lagt opp til gosse god hever vidgjørst syndene til menneskene vi at gjøre det fullkomne syndeoffre som ena fer for atler hever bøtt for atler hemsesynder. Og så kommer han i 11. kapittel, og her han kapittel vi ofte kallar for troa kapitlen, og her nevner han seg troar hetjenar, og hvor var det hetje? Jo, det tro gode. Og tanntryggven var ikke baseret på næka som de bare funnet på, og så sa de, vi skal bare tryggva nokka. Det var baseret på at det tro tog som god sier. Og det det en idé. Så kom han så inn i 12. kapittel, og her skal vi minnes til at God hever gjørst opp ved syndene ena for atler, og det skal vi halda fast vid til en jotting vånar okkar som han kallar det estne. Og så kommer han inn her i 12. kapittel og 1. vers, og her sier han, at letet du eisen i okkon
ta og vi har så størst skutt av vittner rundt om okken, letja av okken, alt det og tinger, og syndene som hanger så fast oppi ui okken. Og vi tåler denne skai i okken fyrsett, og skal lykke stekke her. Ja? Det som så sitter her nå at nå synden ikke innenfor okken langer. Så det hever Hebreerbrevet fram til vi tutje avgreit. Synden ikke en parster av okken langer, hon utanför okken. Det skiljer vi eisen ut, han sier til at vi tar letja av okken alt det og tinger, og syndene som hanger så fast oppi ui okken. Og vi tåler denne skai i okken fyrsett. Og faktisk det som bøylet på et her, altså hvis vi sutja fyr okken rennare, så vi sutja ofte sjånvart når det renner, avvisa tegnar og sjåfylt han første vinner. Men og han har til myndene for seg at vi renner skaiet til fram etter det. Men her synden og det som hanger så fast på jokken, det akkurat som fotonklar som røyner at for okken og at genga fram, at renna fram, og til å si at genga fram og renna fram eisen et parst av at vi bonast som tryggvand, ja, som mennesker, som Guds mennesker, ja. Og jeg så fotonklar atler til det. Og her sier jeg bare klart og greit at vi skulle legge det av. Ja? Og så sier han gosse, det kommer vi i ørenverset, og til vi hevande egene vendt av Jesus, opphavsmann og fullkomere troarenner. Her ligger hemmelighetene, til at vi kunne legge av oss alt det som tinger, vi hittet på Jesus, og bare vi hittet på Jesus. Ja, sånn. Fokus noe helt annet. Ja, han fokus, ja. Så kommer han inn på at her, du spurte meg Johanne om at her er loja. Så han sier, her var han egen vent av Jesus, opphavsmann og fullkomere troarenner, som fire gledene og i fire håndela tålen lei av krosse og lei ikke i vannærene. Og sitter nå vi høyre søy og haseteskods, ja, hukse om han som tålen hever båret at syndarar har sagt honom så nekve måte, så til vi ikke trøtt og måtles i salen til kjære. Ja? Jeg sa at vi er sånn, mye å ta seg om hit, og så sagt jeg, men dette er svære jo faktisk det som du spurte om. Ja, det er visse løyer som Jesus løyer. Så det, ja, han sier det, og jeg som versen om oss. Ja. Det var fire at vi også kunne prøve oss i åpenberingen dortar hans. Og det var det Jesus gjør det akkurat. Ja. Ja. Som fikk legene i fire håndene. Jeg fikk at det er som ikke var inne i myndene ta, og jeg sier det. At gleden framför okom han som ger att vi det tålen. Ja. Men akkurat ta för vi i samband med det samtalen för vi till Rombra 5 satt och kört av trick har vi till en frigång till Herre Jesus Kristus. Så för vi in i detta vi honom har vi då ätgång till dessa nöje som stand oj. Så då ständer du nöje. Plötsligt så är ätgång ja. Så det kommer runt det då. Du måste alltid ha egen vänta Jesus. Och så säger han och så ser han här i Rombra 5 och i allt det att han lyssnar så väl och så nu ett som tog på sig som det gör det och i allt det rätt av och att vi tar så och kom fram till vi känner Herren vill vi har så samtal till avvuxen alltså som då snällt ja. Och tar han sagt att vi vet råsaken och så han säger och vi har någon här av oss för ätgång till så nej som vi stannar i och vi råsaken av väl något ordgods. Tänker på ja. Och inte bara det vi råsaken av trångten och vi vet att trångten vi ska tål. Och tål vi ska rent sinne och ett rent sinne vi ska sinne väl. Och vänner just till skammar till kärlek och gott ser ut att görs något och höll andra som skriver något. Så du helmar och Jesus och och i Rombra 5 det kan ta samma som i Hebreerbrevet 12. Ja, jo. Det har vi sagt om Jesus och hur vi skulle vara.
Her vi har sagt om okkon, hvordan vi skulle være. Er sant? Her stender skriva hvordan han vær, og i trångt og nei. Og her blir det mynt av det. Men det er mynt av at det er samme vi okkon. Det er den samme personer som lever i okkon. Men jeg har jo hova nevnt det som er øysene hardt ta i kort i utentaven her, ikke nå, men i morgen. Og det var dette her, at ja, man sier akaren, jeg tror ikke skoft og alltid at råkna til rattvisan for gode. Har det tydelig, altså. Og skoft sier, så langt som jeg ikke har det, jeg sa røttene, og i mer sier, det var rattvis for godt. Det var rattvis for godt. Det er frøstinga det her, ja. Så fattelig. Jeg fattelig tanken, og helt at frøstaren, at akaren er ratt, men akaren er skoft. Er sånn? Jo. Tog at ikke for en begynner jeg bruker dette, ikke det er ikke mot motargument, men det er godt motargument. At Josva, som stod akart framför här. Och Josva, han hade gjort det som sagt var. Ha? Men Herren räfset till, säger han vid akaren. Ha? Er hesen ikke en brand og riktig ut i elden hon. Og med han akaren er fører fram, så vil han lett ut i skyttene. Altså som en mynd av. Og i leten alt det til underfodla som her stender. Og kanskje lese det ved Josva kapittel 4, og jeg snakker profeten om. Er det Zacharias? Du kan finne det, tror Ja. Altså, til en mynd av ter og mer som trykker av Jesus, som vi ikke må glemme, at verja tøyen er god til nær. Til tøyen verja. Ja. Øtnen har sækket det kan. Under hans vantjon finner til løyt, tøyen fredsa, tøyen frier han, og så kommer sånn eksåret som snukker seg i beskren, pester, snukker i beskren seg fram, og alt det her. Men det er som profeten om, er det så Zacharias, Jo, det er Zacharias 3:2. Ja, 3:2, ja. Det er det som er skålt. Jeg leser bare vers 8, skal du lese det? Ja, les du bare. Ja. Men nu lät han med sådja Josva høvdsprest. Han stod frammanför angel herrans, og Satan stod under högre le hansara. Jag ber fram kläver mot i honom. Men Herren säger vi Satan. Herren räfser till Satan. Herren räfser till. Han som är utvalt i Jerusalem hesen inte brant och riktigt ut ur elden. Josva vär och skittnom kläven här som han stod frammanför i anklen. Ta tog angelen til år og sier vi til, og i frammanfyr i honom stod, lät han ur hinom skittnom kläven. Og vid en självan säger han, jeg har tidsje misbrott og et bostor fra her, og du skal være läten i hatt og gjøre klæg. Framvis säger han, setter røyna hikva høtt hansara, og tar setter røyna hikvana høtt hansara, og lät han i andre klæg, med en angel herrans stod. Tva vittna i angel herrans för Josva säger, Tøy sier Herren god til skarana, gånget til løye møyner, helt til bå møyner, så skal du øysten slippe stå i huset møyner, og være vaktar i folkene møyner, og jeg skal lova til her å genga mittelen heser og i her standa. Så her er nækka som øysten kommer og mettelig vel vid tjokken alltid, og det kom til øysten kommer her. Jag också där till att du akar för näka som du har gjort. Då var du gjort. Och du dömer till för att det var gjort det. Och god dömer det inte för jag har gjort. Tog han hever dömt Kristus och i touch det. Och ta offrig nog. Bäge för ta tog och nu tog och framtid. Akkurat. Akkurat, ja. Og hatt det det som vi stand i,
Och ta Arne så kom ut och rulla så var det kommet här till och för gott det att jag inte är möter till då man vill själva för det som jag har gjort för att jag kan få förgivning från Gud i ögon. Ja. Hon är mogen. Akkurat. Han får ångat i att vara så med och i det gamla. Det är fär. Och hette her eier vid öll. Ja. Hette her som Paul har lagt fram for dere nå, og som vi har fram her. Hette her okkara. Hette her til at vi standa fullkommen rein og rattvis og heilagjørd innenfor gode vegna Jesus Kristus. Ikke vegna okkara sjálva, men vegna han. Ja. Och så ska det ända vi tog som en säger vi med. Ja, du fär folk att synta. Ta du talar så läs. Så säger jag kan inte tala örvese. Du medan jag talar i så som du säger i öga tala. Ta kommer inte bort ur att synta. Alltså, jag vet att det gör skaft. Men det som hjälpte mig är att vita till. God råknar med rattvisan i Kristus. Det gav en sorg styrke, det gav en sorg frymme. Jeg selv tar i akkurat var sterk. Og du har kanskje også akkurat som du ikke skulle huske. Ja, men altså, sier jeg med tanker tallfria, at det kommer så nekv av det ytla inn iver til at det gjørst det gode. Fyre jeg får at det er gjevast. Og ett annat brukar Herren ta till att du och tjänast du kan gå sitta och be vid en falske. Och du kan göra det vid främmefall som du slätt inte känner. Och inne det är samtal. Och Herren känner så när så knappt det kommer vi snitchant i allopen. Och fortsätter. Ja. Men hvis jag säger hej är det röntor av tog att han som mänkan är kommen och kunna sagt vi han att to öron så ömmer till miste med till Jesus för mig Golgata kross. Är inte toin till onkan rätta ger detta som nu ger till god sal men rättvisa nu jag som person här som tog mina syndas är myska det Golgata. Alltså trick är fotvis som det som var när og trygg sannføring om det som ikke sast. Dette kan du ikke suttja. Det er ikke vi nekka som nekka mennesker ser. Det er nekka som er fer fram og i månen hoksan. Skal han sleppa at å letja tjenestene som Herren vil heva reia og lika med månen og så løs gjøre med avvaksla leisan og i tøyene som nu er. Nei. Det här det lik. Ja. Ja, och tydligt då det vi Paul. Ja. Det är så att vi har bruk för det bäj själva och vi vet att vi alla har bruk för jag vet ofta lintla kalla för användning men jag vill helt kalla det för en uppmuntring. Har en inte uppmuntran vi som norr. Ett år som är då så vi alla som vi upplever också ofta verksamt i det över lucka. Akkurat. Ja. Helt otroligt sånt här över. Ett gott år ja. Helt otroligt sånt här teker om allt det som är gott. Och färd till att tidra glädje. Du kan inte få att det som vi är ut här att tidra glädje till att det gott i Herren. Det blir inte tid alltså. Så. Ja, Daniel, tack för det och Anja, jag ska lägga tack för det. Ja, vi är så kom till ändan av här parten av Gärstamal och vi har verkligen haft en goda löt samman här. Vi har nytta och tøyen är bara flöjnas där. Och tar pastor som har varit framan undan häson är det långt nu att söka på YouTube-kanalen Tja Iktus så här kan du hitta ett time pastorn. Så att det är bara att säga tusen tack för häsfär.